aldrig blivit utsatt för, men så fort vi lyckas spåra gärningsmännen ska du få stå och döma i egen sak. Ursäkta fröken, men får jag säga någonting? Ja, låt du ingen träta förstöra stämningen en så här härlig och fantastisk dag. Men det var jag och Tobias och baron Andreas som bokade ihop den här komplotten. Jag hade rätt upp på Malvolio och han var dryg och dum och Maria hon skrev brev och som tack har nu Tobias gift sig med Maria. Din stackars narvar, de har drivit med dig. Ja. Några föds till höghet, några förvärvar höghet och några blir påtvingade höghet. Jag var också med i skådespelare om ni minns en viss pastor då. Och den här torftiga typen så är han stum som ringar tidens skursighet. Jag ska hämnas av er allihopa! Jag ska hämnas på er hela virket! Ni har behandlat honom partingfant. Och kaptenen. Han sa ingenting om kaptenen. Det är ju fest och vi behöver kläderna. Ja, fest. Fabio, spring efter honom. Hämta honom.